löset y ur formlerna. Så vi behöver inte positiv x där, så vi sätter i båda led med x. Och sen vi behöver inte negativ 3, så vi adderar båda led med 3. Så att x och 3, negativ 3 plus 3, är lika med 0 då. Så har vi negativ x adderar med 3. Nej, y menade jag. Y är lika med negativ x adderar med 3. Eller skriver man på det här sättet, 3 subtraherar med x. Vi behöver inte 9 i båda led, i höger led, så vi gör den till 0. Så har vi bara 3y är lika med x adderar med 9. Sen vi behöver inte 3 heller, så vi dividerar alla termer med 3. Så har vi y är lika med x adderar med 9 genom 3. Eller man kan skriva på det här sättet också, x genom 3 adderar med 3. Tittar på c, så har vi 2x adderar med 2y adderar med 12 är lika med 0. Det betyder att jag vill göra, det kan ni göra både och. Jag ska göra metod 1 och metod 2 här. Den som jag vill göra först är att jag adderar båda led med 2y. Så att 2y blir 0 då. Så är jag 2y är lika med 2x minus 12. Jag byter platsen på dem bara. Sen dividerar jag båda led med 2. Så har vi y är lika med x subtraherar med 6. Eller man kan göra så att jag subtraherar båda led med 2x. Och sen adderar båda led med 12. Subtraherar med 2x. Och sen adderar med 12. Så att 2x blir 0. 12 blir 0. Så har vi negativ 2y. Är lika med negativ 2x. Adderar med 12. Sen dividerar jag alla termer med negativ 2. Så har jag y är lika med x. Subtraherar med 6. Exakt samma. Vill man inte jobba med negativa tal så direkt kan man göra den här metoden som jag har gjort. Men annars det är ingen betydelse alls. Okay. Vi tar D. Som jag sa, jag vill inte jobba med negativa tal. Så jag adderar båda led med 3y och sen adderar jag båda led med 6. Så att 6 blir 0, 3y blir 0. Så har jag 3y är lika med 9x adderar med 6. Sen dividerar jag båda led med 3. Alla termer alltså. Y är lika med 3x adderar med